Fan. Fy fan. Du blev stuppad iväg och Zoe, din jävla idiot, bara nej. Jag vill inte. Jag vill inte. Jag vill inte. Jag vill inte. M16 den här gången, fan. Bort med en kula jävla. Jag vill inte. Jag vill inte hjälpa. Nej, jag har testat att köra lite längre range den här gången. För shotgun gick inte det bäst. Surprise, motherfucker! Tank! Alltså, hur mycket HP har du? Ja, jag går efter Francis. Det är lika bra. Det är bra. Heal Francis. Alltså jag vet inte om man vågar göra det däremot. Nej. För de, alltså som sagt, deras jäkla retard AI skit. Nej, man blir galen. Fuck, vilken fall damage. Aj. Vet du vad? Jag ber dem komma hit och ska, innan vi alltså svarar, så ska jag heala dem. Francis och Zoe, så ska jag ge dem en chans. Jag har Francis OP. Och nu är Zoe kvar, sen så svarar vi. Du kan, vi svarar nu. Ja. Så jag svarar. Måste vi hålla oss? Vad fan är du då? Nej, bara boomer. Men vad fan? Bra. Nej, hjälp. Oj, han gör fan inte ett skit. Nej, känner. Du borde inte healat då. Nej. Nu vill jag ge dem en chans ändå. Hey, are y'all doing it for smoker? You're coming up with another fucking smoker. Ja, nu vart han är. Ja, men jag fick han. Han var bokstavligt åt det ansiktet på mig. Och så får båda... Varför är båda AI på mig för? Fan. Inte en till dig och en till mig. Där är en hand. AI, jag tror en jävla smoker. Jag hör en vän. Tror jag. Ja, han kom. Surprise, motherfucker! Jag missade han, va? Ja, nu kan jag inte träffa han. Han längre. Minigamma. Spring. Har inte jag fått en Star Siemens innan? Det är en bra fråga. Boomer. Jag sköt en hunter och han flög upp till Kina typ. Nice. Ja, som jag flög alltså, förut precis. Eller? Ja, jag ska inte. Han hoppade precis när jag sköt i Smoker. Hey, how y'all doing? Nick the Smoker here. Coming up with another save you today.
Precis när jag sköt ihjäl han så hoppade han och så flög han till typ Kina. Nice. Fan, kan precis inte nå dem. De måste hålla mitt arsle. Ja, fy fan vad det går bra här. Vart fan kom du ifrån? Han bara kröp in, eller knallade in där som ingenting. Nice. Seven minutes! Det hoppas jag fan inte i realtid. Nej. Fan. Jag har spelat in i 40 minuter nu. Aj, men hjälp fan Francis. Han stod precis på mig. Han hittar på mig. Hey, how you doing? Jag måste fan ha skott. Ja, jag gick ner och hämtade skott. Jag har 18 kulor kvar, så det är inte så jävla bra. Boomer och Hunter. Okej, Boomer. Fy fan, den jävla skiten måste ju... Nej, fan. Surprise, ja, motherfucker! Hey, I'm doing aj, smoke fuck! Jag har smoke och tank på mig! What the fuck? Varför ska jag kolla ifrån han? Låt Francis gör sitt jobb! Vilket han inte gör för han är efter mig! Fitta! Jag är stuck! Fuck! Åh! Han var nära på att kasta ner mig där. Han dog. Jag healar. Bör den här? Är den här? Ja, spring. Ja du, jag springer. Ja, in.